vänsterbacken och siktar på honom här nu, att han ska toucha den här bollen. Det gör han också. Han gör på ett väldigt fint sätt, ja. Och det är 1-0 till Helsingborg. Karikese är det han som gör målet. Ja. Fredrik Björk. Och det upptäckte du ganska tidigt, men du upptäckte inte IFK Göteborg. Nej, han fick inte den markering som han borde ha fått, för att det var ganska tydligt att det var honom man siktade på. Och perfekt slagen frisback. Olivier Karikese som såg till att det blev 1-0 i matchen mot Gais ser nu också till att det blir 1-0 i matchen mot IFK Göteborg. Ja, vi ser hur Fredrik Björk får vinna den där. Och så har man ingen uppmärksamhet på Karikese som kommer inlöpande för att ta hand om andra bollen, och det gör de ju väldigt bra. Säkert en intränad variant, och den fungerade strålande. McDonald Mariga, oerhört stark. In i straffområdet, och där Luton Shelton, och där är det 1-1. Karikese 1-1, 44 minuten. Ja, det var väl minst sagt rättvist. Fighterinstinkt, bollen skulle bara in, och det är härligt att se. Ja, McDonald Mariga där, Shelton sedan och Karikese till sist 1-1. Då har han också gjort 5 mål, precis som Berggren. Stefanidis går centralt, går själv, tunnel, inte offside, snyggt istället mål. Inte offside och 2-0, matchen är nog stängd nu när Karikese gör 2-an för Helsingborg. Och det är nog ingenting att hoppas på för Gais, däremot 3 sköna poäng för Helsingborg. Ja, inte alldeles oevigt det målet heller faktiskt. Här ser vi det. Han får bollen ner centralt. Där. Mycket bra. Håll undan förbi en, förbi två. Tunnel. Ja, jättefin. Karikese, tack så mycket. Mariga tar sig igenom. Stark igen, Mariga. Karikese 2-0. Jag skulle precis säga att man behöver ett rakare och mer direkt spel bakom Helsingborgs backlinje. Och sen är det bara att raka in den för Oliver Karikese. Oerhörd beslutsamhet. Det är klart, när det sker såna här situationer i Gävles backlinje så utnyttjar Helsingborg det på ett bra sätt. Helund går bort sig, Wikström går bort sig i fotarbetet, och Bernhardsson blir bort tacklad. Bild överspelad. Henke Larsson kommer där, skott, Karikese. Och det är mål! Och så kommer det där målet för Öster redan i den 7:e minuten. Målet i baken, den som de skulle se upp med. Som man så ofta får. Defensiv lyftning ner, Mariga, Henke lägger tillbaka det, och han klipper till Karikese på ett bra vänsterskott. Lite Fredrik Bild ut och säljer sådär. Ja, långt, han är lite för långt ute, men här springer två stycken ihop. Men det är ett bra avslut, och målvakten ser det lite sent. Vi ser Karikese skjuta. Perfekt placerat. Ja, det var det. Oliver Karikese, 8:e målet i året. Lyftningen in mot Henke Larsson. Mycket bra fram till Gustav Andersson, och det är ju ett jätteläge, och där sitter den istället, Karikese. Ja, en fantastisk inledning av HIF här, och det var precis det som vi pratade lite om här i början, att det kommer att trycka på. Det är ju ingen defensiv att tänka på från Karikese. Ja, ett snyggt inlägg, och Henke gör det snyggt, bröstar fram till Gustav Andersson som drar till, men får inget riktigt skott, och där kommer då Karikese och drar stolp in. Så skyndar Strömberg till. Det där löser han ju på ett elegant sätt. Han borar med inlägget. Där är Larsson. Där är Last. Och så är det mål.